Vi ska göra ett experiment. Skapa stort. Kan man väcka minnen till liv genom smakupplevelser? Det ska vi ta reda på genom att bjuda våra gäster på deras starkaste matminnen. Vem sitter ihop med det här matminnet? Jag vet precis vad det är. Det här är barndom. Ni har gjort en sån personlig upplevelse. Det är helt galet. En smak på livet. Premiär 29 augusti på TV4 och TV4 Play.